Hej, jag är Niklas och jag är lärare på fordonsprogrammet. Jag heter Saga, jag är elev på jag går fordonsprogrammet. Alltså jag har alltid varit intresserad av att liksom alltså mecka, hålla på liksom, men sen tycker jag är tuffare med större maskiner. Och alltså min pappa har alltid varit lastbilschaufför, så jag har alltid sett upp till honom. De eleverna som jag träffar, det är ju de som är väldigt praktiskt lagda, som vill hålla på med bilar och vill bli maskinmekaniker eller bilmekaniker och få jobb i det yrket liksom. Och ja, de vill inte sitta still, de vill skruva och hålla på och röra sig. Det är där det handlar om. Vi har tillgång till alltså, allt från verktyg till alltså, stora maskiner, det vi behöver. Sen alltså, jag har ju verktygen jag behöver för att kunna alltså, genomföra en liksom, uppgift. Mm. Som på, alltså, med maskin eller någonting. Alltså, behöver jag byta alltså, vad som helst egentligen, så har jag alltid tillgång till det. Vi har ju väldigt fina bilar att jobba med och lyftar och lastbilar och lastare. Och svetsar, och det finns ju alla möjligheter här inne att utvecklas som en bra mekaniker. Men sen har vi också lektionssalar som vi jobbar med. Det är oftast mycket teori också och praktik. Jo, vi samarbetar mycket med Volvo, och sen har vi andra, alla företag inom Eskilstuna samarbetar vi med inom praktik. Och de kommer ut och jobbar i praktik i 6 veckors perioder. Måndagar till onsdagar till exempel, 3 dagar i veckan. Och sen har de teori då resten av dagarna, torsdag, fredag. Och de företagen som vi är på, det är Bilia, och sen har vi Volvo CE och Scania har vi. Så det är de största märkena som vi jobbar med. Ja, praktiken är jättevärdefull för eleven för att komma ut i arbetslivet och lära sig liksom hur arbetslivet fungerar ute.